Oj, men här var ju en hel sån här rackar också. 22, det är ingenting. Oj, en hel sån här. Lägg av pistagenötter. Nej, men kolla här. Nu blir jag glad också. 2 bregott. Det betyder ju 3 bregott idag. Här har vi salamipeppar. Vad fan. Oj, shit. Den var ju öppen den. Jag tänkte varför hon kastat den. Helt sjukt. Det är bröd, det är bullar, det är köttfärs, fiskpinnar, bregott, pasta. Sådär hörni, varmt välkomna till ett helt nytt avsnitt på kanalen med en väldigt speciell gäst idag som nu har gjort saker ingen av oss flesta någonsin har testat och har kanske hittat lite sjuka saker. Vi ska helt enkelt få låta han presentera sig själv innan jag säger för mycket. Vem är du och vad sysslar du med? Jag heter Andreas Jakobsson och är journalist och författare egentligen i grunden. Och sen så dumpstrar jag också, så att jag hämtar i stort sett all mat som vi äter från olika butiker, sopor. Så. Även mycket prylar och sånt där också, det är inte bara mat. Mm. Så du är, om man kan säga kortfattat, en dumpstrare som letar saker i soptunnor som är hela då? Eller liksom, är det bara skräp du hittar eller är det saker du har användning av? Eller vad är det du hittar i de här soptunnorna? Ja, dels är det ju mat. Jag skulle säga att 90% av maten som butikerna slänger är ju precis lika fin som den som man köper i butiken. Liksom. Så. I alla fall när de slängs. Och sen hinner ju en del bli dåligt innan man hittar det eller går sönder. Eller sådär, liksom. Sen är det ju prylar, det kan vara allt möjligt. Liksom. En del kan man ju ha användning för själv. Annars säljer jag på Tradera och sådär till exempel. Är det sant? Tjäna lite pengar också. Men hur fick du ens för dig en tanke från första gången att hoppa ner i en soptunna för att se vad som finns där? Ja, hoppa ner i soptunna gör man inte riktigt. Men, men du gräver ju ändå i soptunna. I container kan man ju hoppa ner. Nej, men det första gången, det var ju en kompis som liksom sa till mig så här, du, man behöver inte handla mat liksom. Jag bara, jo, det behöver man ju. Hur ska man annars klara sig? Nej, jag vet en skitbra affär liksom. Det är så här, de slänger så mycket bra mat. Så att man kan bara gå dit och hämta ny när man har slut hemma liksom. Så då blev jag nyfiken och hängde med liksom. Och så blev jag fast. Hur kommer man in i de här, kan man kalla det förråden eller containrarna? Jag menar, inte de typ avspärrade eller med hänglås tänker jag mig och allt möjligt? De flesta ställen har ju sina sopor inlåsta. Eller att de är i butiken liksom så. Ja. Men det finns en del som är öppet. Så det gäller att hitta de som är öppet helt enkelt. Ja, och för de som är nya då, finns det någon typ sida man kan leta? Eller är det bara upp till en själv att man måste verkligen ut och kolla typ alla affärer? Det bästa är att åka ut och kolla själv. Ja. Det är det. Alltså det finns ju en del sidor som trashwiki.org till exempel. Det är som ett Wikipedia för hela världen om dumpstring. Så. Ja. Och där har ju förhoppningsvis snälla dumpstring skrivit in ställen på det, i din stad. Liksom, så. Men man kan ju vara ganska säker på att är det några som har ett ställe för sig själv som är jättebra liksom, då delar de inte med sig av det oftast. Liksom. Just så. Det. Ja. Men är det lagligt att göra det här? Det är ingen som vet. Jag har aldrig prövat någon gång i rättegång. Ah. Skulle man ta så här kopparskrot till exempel som de får mycket betalt för när man återvinner, då är det stöld. Men grejen med mat är ju den här grejen att när det har hamnat i ett sopkäll, då är det juridiskt sett värdelöst. Ja, så. Just det. Mm. Men har ni haft någon liksom erfarenhet av att poliser har kommit? Jag menar, det måste ju se rätt skumt ut om en väktare åker och ser typ 4 nissar stå i en matcontainer. Mm. Alltså, jag hade ju kanske reagerat om jag var väktaren. Har du haft några sådana erfarenheter av polis och väktare innan? Ja, absolut. Polisen har kommit ganska många gånger när vi har gjort det. Det är så? Mm. De flesta gångerna så har de frågat bara så här, men vad gör ni? Varför håller ni på och rotar i soporna? Så här, liksom. Sen när de har sett all mat, när vi har förklarat så har de sett all mat. De bara, vadå? Har de slängt allt det här? Det här är ju sjukt. Ja. Ja. Och så bara, ja, men det är jättebra att ni gör det här. Och så har de åkt vidare. Och så, liksom. Det har ju gått så långt och du har ju fått sån erfarenhet av det här när det gäller alla aspekter. Liksom från miljö, svinn och allting. Att du har ju släppt en bok nu. Mm. Som är till och med din andra, eller? Ja, det är min andra bok som handlar om dumstringar, precis. Ja. Den första hette ju Svinnlandet, det var ju en reportagebok om, om dumstring och matsvinnet liksom, i alla led. Så. Och sen nu kom ju Dumstringshandboken.
För er som är nyfikna har jag fått äran att få ett exemplar av herr Andreas. Och ni kommer även hitta en länk till det här under. Jag öppnade upp en sida här i din bok. Och jag tänkte då att ta upp några av de konstigaste sakerna du har hittat när du har grävt i de här soptunnorna. Är ju då en påse med en stor rosa dildo. En påse penispasta. Det här hade jag nog inte förväntat mig om jag kanske hoppar ner i... container. Nej, precis. Det var dessutom en oöppnad bag-in-box rödvin var det, i samma påse. Oj, samma, just det, ni missade. Och Katarina Janors orgasmboken. Det väckte ju väldigt mycket frågor i det där. Alltså. Vad hade hänt där liksom? Och sen en annan sjuk grej du har hittat som det står här. En kasse erotisk kvalitetsfilm på DVD. Det känns ju också som en liten surprising, ja, när man öppnar. Det var lite oväntat. Det var någon som skrev på min blogg någon kommentar. Så här, de kanske hade ens ut ett dödsbo. Och så svarade jag så här, med bara så här erotisk film. Liksom, vad är det för dödsbo? Shit alltså. Ja. Och du då som är liksom en erfaren dumpstrare. Vad har du för matkostnader i månaden nu? Jag skulle säga 95% av vad vi äter i alla fall är dumstrat. Liksom. Är det sant? Ja, det blir någon gång ibland ungarna vill ha tacos liksom, på en fredag och tjatar. Ja. Liksom. Då får vi köpa tortillabröd, vi har allt annat som man får köpa. Det. Alltså sådana grejer kan man liksom. Eller om jag vill ha så här, om jag inte har hittat olivolja och sen så ska jag göra en tomatsås, då vill jag ha olivolja liksom. Men det är helt sjukt, det måste ju vara typ 500 spänn i månaden då? Som du kanske något lägger. Sånt kanske. Mm. Wow, det är ju då kanske... Det folk är mest intresserade av idag. Hur kan man spara pengar under de här tiderna? Och det här är ju då världens möjlighet för er alla faktiskt. Att ta tips från kanske den här videon. Ta reda på ens vad det är. Sätta in i det lite. Och jag tänker att vi har fått svar på ändå en del frågor av Andreas redan nu. Och vi ska ju få äran att följa med ut och dumpstra nu med honom. Så att jag är typ lite nervös om jag kommer få typ så här djur på mig. Djur? Vad ska det vara för djur? Men typ såhär något hoppa på mig. Jag tror det typ såhär när man går in eller något biter mig. Eller jag kan säga att jag har aldrig stött på en råtta någon gång. När jag har dumpstrat. Det är för att moderna sopkärl är ju byggda så att råttor inte kommer in i dem. Ja. Så att det händer liksom inte. Eftersom du säger att du har liksom typ noll matkostnader i månaden. Hur ofta är du ute och då och gör de här dumpstringarna? Ja, men det är en gång i veckan brukar jag åka ut. Okej. Okay. Jag och ett par kompisar. Ja. Och då kollar vi av ganska många ställen och sen så får ihop veckans mat. Det är liksom en stor handling. Så. Men mycket spännande hörni, så att vi ska faktiskt ut nu för att sätta igång dagens dumpstring. Så glöm inte klicka like för att nu kommer ni spara pengar hörni. Nu kommer ni göra kanske något som ni heller inte har testat. Så vill ni ha en ny sak, nu har ni tipset. Okej, nu ska jag in i en soptunna. Jag vet inte ens vad jag ska tänka eller vad jag ska förvänta. Och det här är då tydligen starterpacket. En pannlampa. För jag antar att det är mörkt där inne då, eller? Ja. Och hur gör ni med lampor? Är det bara de här ni kör alltid då när ni grindar i soptunnan? Ja, precis. Ja. Och handskar. Varför kör du inte liksom tjocka handskar typ? Ja, men det ska ju vara såna som man inte blir blöt liksom. Det kan ju vara kladdigt. Okej, okay. Ja, vi beger oss mot soptunnan. Liksom. Men lägg av, är det öppet? Oh my god. Oh my god. Caesarsallad. Men lägg av. Men hur länge tror du att det här har legat, allt det här då? Det här har inte legat länge, för de har tömt... Vi var ju här för 2 dagar sedan, så de har ju tömt sedan dess, liksom. Så det här är inte gammalt alls. Se. Så kan det ju vara lite... Oh my god, den har ju runnit ut än. Ja, precis. Jag rinner om det här. Ja. Alltså, man har ju lite fobi för kladd. Asså, det har du. Ja. De är lite dåliga. Alltså, det är den där som har runnit ut, eller? Nej, den här är... Den här är ju intakten. Det har runnit från den här grekiska yoghurten. Ah. Den var lite trasig. Ah. Här ligger det någon köttfärs, men den är öppen där liksom. Alltså öppna grejer vill man inte ha. Inte om det är köttfärs tycker jag i alla fall. Ah.
Så är det lite... Alltså är du inte rädd någon gång att någon kommer och låser in dig i en container? Ja, det skulle vara lite läskigt. Ja, det blir lite det. Så nu till exempel, nu är dörren öppen. Tänk om någon kommer och så bara... Och så är jag innelåst där. Och så dör mobilen. Chilisås, okej. Grill och kebabsås. Jag gör alla mina såser själv, så jag tar all mina sås. Är du intresserad av det? Jag tar gärna allt som går. Vågar jag öppna en eller? Prova att öppna den här. Okej. Okay. Mm. River jag upp ett hål eller? Nej, du kan knyta ja, upp jag knyter den helst. Alltså. Det är bäst om du ser liksom, så att de inte börjar låsa, om det börjar se så här risigt ut. Om man river sönder okay, och sånt ska man... Kan de bli sura liksom? Oj, det här var ju inte många fräscha ju också. Ja, ja, men de där tänks ju alltid, det är en eller två som har blivit dåliga liksom. Men kan man ta med den då eller? Ja. Det är en sån här avfallspåse som man får från kommunen. Men ska jag lägga in hela? Ja, lägga in hela. Det är så konstigt där. What the fuck, ett smörpaket. Oh, det där är ju sjukt bra fin. Ja, jag trodde du skulle säga sjukt mycket bakterier. Nej. Alltså Bregott, det är mitt så favoritfynd. Det är en... vänta. Någon har ju typ tagit en tugga på det här. Va? Någon har ju tagit en tugga. Okej. Okay. Shit, det är ju lite äckligt med gammal mat ändå. Ska du ha Halloween... Lägg av. Kaka. Men det är ju där inne, de är ju fräscha. Ja, det är men fan, jag ska ju bli smal. Jag är på diet. Ja, jag har slutat ta hem sötsaker. Ja, jag får typ... Det går inte liksom. Det slängs otroligt mycket sånt. Så är ni inte på diet, då har ni chans att hitta massa munkar. Som jag hade smält i mig kanske 60 stycken om jag inte var på diet. Så att, ja. 1-10 så tar det så bra. Ja, jag har inga problem med det. Sen är det lite tråkigt med... Sen häller de ju, jag äter ofta ut så här mjölkpaket liksom, så man hittar tomma mjölkpaket på. Jaha. Ja, just det, här är ju sån här mjölkostar. Oj. Det är jättegod. Ja. Det här var ju bra fin. Ja. Det är svamp, torkad svamp. Är den inte öppnad? Nej. Alltså så här, det är inte så ofta du hittar svamp men. Nej, precis. Det är det inte. Ja. Eller färsk svamp kan man hitta ganska ofta, kantareller och sånt. Ja. Kolla, miniburgare. Nej men sluta! Du driver, det här är ju konstigaste jag har sett. Vad små de är. Men är det kött i dem? Ja, det är det ju. Ost! De var väldigt gulliga. Fan, Babas Burger slänger i väggen här om det blir deal. Hittar du någonsin godis typ här i, eller? Ja gud, alltså godis, det är ju största problemet man har som dum, så att man bara riskerar att man samlar på sig alldeles för mycket godis. Är det sant? Ja. Vi har ju så här, varje lördag så har vi lördagsrutinen, så går jag och ungarna ner till källarförrådet. Ja. Så får de välja ut lördagsgodiset. Det är som en godisbutik där med så massa lådor och påsar och grejer. Aha. Jo, alltså godis, det är, men som sagt, men jag har blivit mer restriktiv med det också. Ja. Såna här också tar jag inte längre heller. Varför? Det är för att det blir så mycket sötsaker man käkar. Är du intresserad av det? Ja, men vad bra. Det här är också bra när man hittar med en massa papper i det. Då kan man ju torka av handskarna lite och så. Alltså min största mardröm just nu är att det går hål i handskarna och att vätskan nuddar mig. Alltså då är livet ibland, över. När man har haft handskarna ett tag så kan det gå hål i dem, så då börjar det läcka in. Alltså vissa som jag känner som dumstrar, de kör ju utan handskar. De kör ju bara med ja, men sluta. Bara händer. Nej, där går fan min gräns. Jag må kunna äta munkar som har legat i soptunnor, men jag kommer inte grinda lådor utan handskar, det kan jag säga. Det här är alltså matavfallstunnorna där de egentligen ska slänga all mat. Men de är nästan alltid tomma. Så matavfallstunnor? Precis, för de vi gick igenom, det är ju brännbart. Så de går ju bara till bränn. Alltså det eldar de ju upp bara. Ja, okej. Okay. Så ja. Är redo att dra vidare? Jajamän. Om du får rata den här fångsten nu då, 1-10. Ja. Vad ratar du den då? Alltså,
Det var ju inga stora mängder. Nej. Däremot så paket Bregott, det är ju verkligen, för det är ju en grej som jag köper om jag inte hittar det liksom. Ah. Så att det, då, och sådana grejer är ju väldigt värdefulla, just för, som man annars skulle ha köpt. Liksom. Ah. För då är det ju en ren besparing. Ah. Sen Karl Johan svampen, det var ju jättekul. Just det. Men är du inte rädd att typ svampen har legat så länge att den blir typ magic mushroom istället? Typ så här, men det skulle ju bara vara kul. Det blir en åktur. Okej, okay, så nu är vi då zoo-time. Ja, nu är det precis en zoo-butik som vi ska kolla. För inte så länge sedan så hittade vi kanske 140 kilo kattsam till exempel. Här. Så att det kan vara jättemycket om man väl hittar något, för de har rensat ut. Liksom. Men finns det inga elektronikbutiker som kastar, eller? Ja, fast de är ingen som jag lyckas komma in i eller komma åt. Så, liksom. Ja, det måste ju vara brutalt. Fatta att hitta typ en iPhone. Ja, Mac! Ja, men i alltså USA och så, de här som dumpstade där hittar de ju sådana grejer hela tiden. Liksom. Det är helt galet. Det är stört. De har inte samma sopsystem där, känns det som. Ja. Är vi förnöjer oss med rosa dildo. Ja, precis. Jag vet inte ens vad det här är. Men det här är ju hundgrejer. Ah. Ja, det är så här för vatten och skål. Men det här är ju svinbra. Det kan ju hända att det är något fel på den eftersom de har kastat den. Ja, men bara en skål och sånt här är ju coolt. Ja. Så. Om man hittar grejer här så brukar det liksom ligga löst. Det brukar ju oftast inte vara i säckar. Så ibland kan det vara saker i säckarna också. Men går du någonsin in i containrarna också? Ja, absolut. Ja, du gör det? Ja. Gud, det är så läskigt. Om det behövs liksom. Alltså, om man inte når saker och sånt så får man ju hoppa in. Ja. Men fattar vad pinsamt om man blir inlåst så kommer de anställda så här dagen efter. Och så sitter man och tackar, hallå, släpp ut mig. Vad gör du då? Ja, det skulle ju vara lite surt alltså. Det är ju lagom pinsamt. Men du kör aldrig knänypa på näsan eller? Nej, men jag har ju den här, jag kan ju stänga näsan. Alltså inne i näsan så. Det är ju faktiskt en bra egenskap om man dumstrar. På riktigt? Ja, så du har jag näsan stängd. Så du känner egen lukt liksom. Det också gör, det alla gör. Men hur länge? Nej, alla kan inte det. Nej. Nej, men det är en sån här grej, det är som att rulla med tungan. Alltså alla kan ju inte det, vissa kan det. Men alltså vadå, det här är ju svinbra. Då har vi ett fynd faktiskt härifrån. Ja, till användning för det så är det ju Primo, kanon. You're the lucky one today. Vi har använt till ett annat ställe nu som är ish second hand liknande saker kan man typ säga. Mm. Och vad är det vi har möjlighet typ att hitta här? Alltså böcker, gillar man böcker så är det här ett jäkla bra ställe. Alltså. Ah. Men lägg av! Du skojar med mig. Nej, det är mycket böcker här. Det här är det sjukaste jag har sett, tror jag. Sen är det ju mycket så här, men här är så här gamla böcker och det är Lisa Marklund och de är ju vanliga, så här deckare och sånt är vanligt. Man brukar kunna hitta en hel del bra här också. Alltså utbudet här är mycket bättre än i butiken. Så liksom. Oh, kolla här, Jens Lapid. Mm. Men gud, vi måste ju ta med någonting. Ja, den här typ. Det är ju ingen sån här storsäljare liksom som har sådant. Såklart det kommer. Alltså här skulle man inte behöva spendera en hel kväll och typ gå igenom böcker. Ja, vi har ju träffat på en massa studenter och så här som bara plockar jättemycket och bara tar hem och så. Ja. Paulins GI-månad. Vad är GI för någonting då? Det är någon här, det är någon diet. Är det diet? Fattar du hur smala vi kommer bli nu inför vår semester nu när man dietbok? Alltså, wow! Här är det bara glas och porslin och sånt. Skulle man till exempel flytta hemifrån då skulle man kunna hämta allting här. Liksom. Koppar och tallrikar och glas och sånt där om man åker hit några gånger. Liksom. Okej, vi har landat på nästa ställe och här är lite typ containerdykning eller? Ja men precis. Oh. Här är det ju dykning som gäller. Det var inte ett nytömt. Är det goda tecken eller? Ja kan vara. Den här kan vara värd att kolla. Okej. Okay. Man ska ju känna lite, den ska ju vara lite tyngd. Ja. Om de är för lätta så är det ingenting. Oj men gud, kolla på det här. Åh nej, den var öppen. Men det gör inget, den där tar jag. På riktigt? Ja, lätt. Det är lugnt. Oh my god, det här är ju hur mycket som helst.
Matsmyr, vadå? Den här kan ju inte vara så gammal. Bäst före 21. Vad är det för datum nu då? 24. Ja, men vadå, 21 är väl inte svindåligt? Nej, det där är ju bara... Ja, okej. Okay. Det är aldrig farligt. Okay. Det är bara att slå upp i dumpstringshandboken, kan du se om det. Ja, men det här är det godaste som finns ju. What? En hel sockerkaka? Nej, men det här är ju sjukaste jag sett. Oj, men här var ju en hel sån här räcker också. 22, det är ju ingenting. Oj, en hel sån här. Det här är så här rostbröd också. Jag har tillräckligt med sånt hemma, men jag vet inte om ni... Ja, men det tar jag gärna med. Ja. Lägg av pistagenötter! Oh, här med en kola här. Nu blir jag glad också. Helvete. Två bregott. Det betyder ju tre bregott idag. Okej, okay. Här har vi skink... Eller vad är det? Salamipeppar. Fan. Oj, shit, den var öppen där. Jag tänkte varför de kastat den. Vad är det för någonting? Tvättmedel. What the fuck? Fiskpinnar. Ja, det är att den är öppen då, alltså. Ja, just det. Alltså, jag kunde ha tagit den, men jag har så mycket fiskpinnar hemma. Alltså. Som du har hittat? Ja. Här är det. Oj. Det är lite tål här. Det är det. Ja. Det gör ju inget. Helt sjukt. Alltså, det är bröd, det är bullar, det är köttfärs, fiskpinnar, bregott, pasta. Det är möjligtvis det enda vi inte har hittat än. Det är ju typ grönsaker. Ja, precis. Den pappa hade ju dött för att få den här sockerkakan. Alltså, vad som händer? Varför kastas det? Alltså, det är ju helt brutalt hur mycket som kastas av det lilla vi är ute nu. Där det egentligen har varit typ tömningar precis av liksom containerna. Så hittar man ju ändå pasta, kött, fisk, lite frukter på första stället. Men varför tror du det kastas så här brutalt mycket mat? Om man säger de två grundgrejerna varför det kastas så mycket. Det ena är ju att butikerna överbeställer. För att de inte vill riskera att få slut. Oh. Så att det är ju så här planerat svinn egentligen. Alltså många brukar ju säga så här, har du något tips till butikerna? Alltså de behöver inga tips, de vet precis vad de gör. De gör det som är mest lönsamt. Mm. Och då blir det svinn. För till exempel, de vill inte riskera att en kund ska komma in 9:15 på kvällen med sin inköpslista. Och så saknas det flera grejer på listan. Då börjar den där kunden gå till en annan butik istället. Oh. Och då blir de ju utkonkurrerade liksom. Just det. Den andra grejen skulle jag säga som leder till väldigt mycket svinn. Nu har vi inte sett så mycket frukt och grönsaker idag. Men vi såg ett exempel på det. Ja. Och det var de där plommorna. Mm. Och så var det en dålig liksom. Så flerpack med frukt och grönsaker. Ja. Det ger ju typ hälften av butikernas svinn nästan. Ja. Så skulle man börja köra bara lösvikt på frukt och grönsaker. Ja. Då skulle ju jättemycket av butikernas svinn försvinna. Alltså det där lät smart. Det där är inte jag tänkt. Men... Anledningen, för jag har ju skrivit om det här och artiklar och grejer, jag har ju pratat med handlare. Anledningen att man ändå kör flerpack, att man inte kör allt på lösvikt, det är ju för att man får sälja mer. Just det. Om en kund plockar ihop apelsiner själv och kanske plockar upp 10 apelsiner, men det är enklare att ta ett nät med 25. Liksom. Mm. Och då väljer man det, för att jag menar det är vinstgivande företag, kunder tycker det är bekvämt och ta nät liksom. Så. Ja. Pengarfrågan igen, alltså ja. Money rules the world verkligen. Jo, men det är ju den grejen, alltså, om det var prio 1 att minska svinnet, då skulle de ju kunna minska, alltså det skulle nästan vara försvunnet över en natt. Liksom. Ja. Men för vinstgivande företag är ju lönsamheten. Det är men kanske pressat, om man ser någon lösning då, att uppenbarligen behövs det ju att alla får samma spelregler då ju. Att alla får bara ha det här enkelt, inte nät och stora plock och sånt. Tror du att det någonsin skulle tas upp? Att liksom driva den frågan, att det blir liksom statligt, att de måste för att minska svinnet göra bara en plock på allting. Jo men precis, för att man skulle ju kunna bestämma att man får bara sälja frukt och grönsaker i lösvikt till exempel. Exakt. Alltså då skulle ju jättemycket svinn försvinna. Ja. Man skulle ju också kunna bestämma att butikerna måste rea ut grejer med kort datum istället för att slänga dem. Liksom. Just det. Med alltså det är ju saker man skulle kunna göra till exempel. Eller göra det jättedyrt att kasta genom att punktbeskatta avfallet. Liksom. Jag tror inte att det kommer hända i Sverige. Nej. Däremot kanske EU. Just det. Kommer göra det. För att i flera länder i EU har man ju börjat med liknande grejer. Frankrike till exempel.
Okej. Så det är väl där förhoppningen ligger i så fall, skulle jag säga. Mm. Men det känns som att vi har fått svar på typ det mesta. Hur gör man? Vad finns i containrar? Vad kan butiker tänka nästa steg för att minska svinnet? Är det farligt? Vad är det sjukaste han har hittat? Jag känner att det går inte ens att komma ur den här videon typ utan att få ett svar på egentligen typ det alla nog vi vill veta. Vi kommer faktiskt avsluta dagens video där vi får tacka Dumpsteringslyx Andreas att vi fick göra det här tillsammans med honom. Ni kommer hitta alla hans sociala medier också här under. Glöm inte att klicka like, prenumerera för flera videos så ses vi när vi ses. Ciao!